Med mitt automatiska skräddarsydda program så kan jag få min favoritmat på bordet nästan utan att laga den. Det som är så smidigt med det här programmet är att jag kan laga allting samtidigt i ett och samma kärl. Med egna skräddarsydda program så är det väldigt lätt att förvandla helt vanliga ingredienser till något alldeles fantastiskt.